Hallå där! Magnus Öreskog heter jag och jag sitter här på mitt kontor i Jönköping och sneglar lite grann på de affischer som jag precis gjort i ordning. Det är affischer för ett fotbollsevenemang som kommer gå av stapeln till helgen den 5 september med start 12.00. Det här är en seriefinal i division 6 Östra. Och det är då Alkvetens IK som kommer möta IFK Väse. Här tycker vi i Alkvetten att det är en riktig fest och en riktig härlig fotbollsupplevelse ska det bli. Och för att göra lite extra runt omkring det här så har vi bjudit in en trubadur. Jag vet inte riktigt om ni ser det här på affischen, men det är Magnus Jönsson från coverbandet Just Kidding som kommer till oss. Och vi kommer sätta upp partytält in till kiosken där vi säljer korv också och dricka och kaffe och kanske en och annan folköl, vi får se. Men jag tror det blir riktigt, riktigt bra. Vädret ska ju bli fint också, så att... Kom till Alkvetten på lördag. Det blir bra fotboll, bra party, precis som det ska vara. Ja, välkommen. Och medan du förbereder dig till matchen så kan du väl kika in på vår hemsida www.alkvettensik.se. Ha en bra dag. Hej då!